Çok sağ ol. Yok olmaz. Really? Do it. Does it? Yeah? Am I too fat? No. Hello, my name is Heidi. Kolla här Kia, här har jag funnit guldgruvan. Här löper all sprit och öl och allt man vill ha ner i såna här rör här. Så vi bara anlagt dem och så bara så har vi party. Ja, jag föredrar denna. Party, party. Vilket? Ja.